vi har lite få facklar runt omkring. Där kommer sån. Du kan lägga där. Han behövs det facklor på gräset. Ja. I see. En stik. Eller jag tar såna här istället. Ja. Sparsamt av dig. Får jag vara väldigt försiktig nu? Har du vet att Olof har köpt sin kniv nu? Nej. Han köpte den idag när han kom på skolan. Det var nedsatt. Nice. Kolla! Du har ett gräsblock! Ja, nice. Det växer snabbt alltså. Två! Expandera det här lite mer. De har förökat sig. Vadå? Ja, det var gräs. Jag tror ni menar träd. Vi, nu när träfarmen är i så full gång så kan vi ju göra kol av det. Nej. För kol verkar vara riktigt rare alltså. Fast man kan inte göra kol av trä, man kan bara använda det till samma sak, eller? Jo, men man kan... Man kan göra charcoal. Man eldar trä så blir det charcoal. Mm. Och det är ju samma sak som kol i princip. Ja, det är ju exakt samma sak. Bara man inte kan elda lika många saker samtidigt va? Jo, den har exakt samma proportioner som kolen, ser lite annorlunda ut bara. Jaha, nice. Och går också att använda till allt, så förresten, jag har ju en massa saker här. Vi borde ju utöka vår kista alltså. Det finns massa trä där i kistan. Ja, det finns sån här plankträ. Mm. Hur så? Nej, jag är riktigt glad. Kolla vad jag hittar. Jag hittar sånt. Mm. Lappis och pilbåge. Pilbåge? Ja. Nice. Ja, jag dödade en tjumme som väljer en pilbåge. Så gav man mig det. Nej, så vill han inte vara död längre, så då betalar han honom lappis för att få leva igen. Jag ger mig ut på nästa expedition då. Så. Jag ska döda folk. Oj. Gangsta. Franklin in the house. Eller du är mer en lister. Du ser hackar och sådär. Jaha. Nej, jag känner mig mer som liksom typ... Morgan Freeman. Sen tar och springa alltså. Nu pekar jag finger. Ja, du pekar finger. Jag pekar två fingrar uppe. Ja, det är ingen mat. Jag pekar inte. Inte med mig. Du har en jävla... Jag har en stick till det. 10 fingrar. Mot varandra. Så, mot varandra. Jag tar min. Nej, det är mycket fyra. Hoppla på det. En steg kommer dock inte räcka för att jag ska hila. Vad har vi sagt om att rida ett jävla inomhus? Ja just det, vi kan ju inte komma utan. Det är ingen som har ett äpple på sig. Nej. Jo, jag har. Ja, ge mig. Jäkligt, Carl. Både det och Carl. 70 pilar. Det är både det och Carl nu då? Nej, alltså. Till Carl. Vi borde inte odla de här andra träden. Vi borde inte lägga all fokus på oak så vi får äpplen. Ja, jo. Hör det? Är bara ett, det är ju 200. De har haft tur som man växte upp en gång liksom, så kan vi byta dem. Ja, jag är rädd dock att den här kommer aldrig växa upp för det är för lågt i tak. Ja, byt ut den. Här har vi massa onödiga facklor som vi kan lägga på basen istället. Jag har börjat spåna massa skit. Men
Men den stripminen kanske är stängd nu då. Eller? Ja, jag tror det. Allt detta... Jaha, det där rummet kan vara öppet eller något. Men jag stänger... Gör, vad heter det, en rad också så att inte saker kan gå igenom lika lätt. Yes. Alltså jag är förvånad att inte folk har börjat svälta ihjäl nu. Det är jag mest förvånad utav. Över eller vad man säger. Men snart kommer det vara en fet farm. Eller oh, just det, jag kommer inte ens kunna använda vatten på den här. Det kommer ju vara ett problem. Men det är lugnt, för man kan odla utan vatten. Det är bara att man får vara lite snabb. Det är bara att det går fel långsamt också. Ja, ah, jo, sant. Oj, jävlar vad vi har fått gräs. Jag tror vi kan fiska på mig. Ja, jag har ju faktiskt massa av mig nu. Alltså varför har vi satt sand här nu? Ska vi inte satsa på det nu eller? Va? Det är någon som har satt sand här. Ja, men det var bara för att vi tog bort torchesarna där för vi behövde de här i basen. Ja, oj, jag tittar här nu. Du kan hugga ner dem. Ja, jag har ingen yxa. Men det ser stabilt ut. Jo. Ja, basen behöver inte ge en bas nu. Det är ju bra. Nu har vi 5 seeds. 5 seeds? Yes. Jag får börja plantera dem helt enkelt. Jag ska bara tömma hela. Nej, vänta. Jag har en idé. Jag tar med mig en fackla på min nästa expedition. Och jag ska smälta is. Nej, men här var ju is. Jag ska se om det går att smälta is och få vatten på det sättet. Och vad fan har jag inte med vår jävla kista? Där borta är den. Åh jävlar, vad massa sting jag har. Kan man smälta? Jag vet inte. Alltså man kan ju smälta. Frågan är om det blir vatten av det. Det är inte det. Risken finns ju alltså. Aj, men... Pansen igen då. Okej, så det funkar i alla fall inte. Fortfarande. Nej. Vi fick vatten! Ja, det funkar ju. Kanske inte riktigt vad jag ville ha vårt vatten, Carl. Nej, men bygg en hink. Så, jag stoppade. Vad gjorde du? Jag satte en kabelstång i vägen. Oj, jävel! Skulle vi inte ha vatten? Jo, det var ju därför vi byggde det här. Skulle vi inte ha vatten? Jag tänkte att nu gör planterna förstöras, tänkte jag. Ja, men Carl, vi gör en kanal istället. Det blir askul, vi gör en kanal bort hit. Ja, men alltså... Ja, men det är buckets också. Det går att smälta mer. Ja, men vi hade ju smält och Josef bara, ja, men jag fixar det. Det var så roligt, va? Ja, men just det. Alltså, grejen är... Jag tror du började skrika för att det, du skrek ju när det började rinna, så tänkte jag, har du vill inte ha vatten, alltså så mycket vatten, för jag tänkte, det kommer bara förstöra. Ja, för jag skrek av lycka. Men i alla fall, Josef, gräv de 3 blocken som är under mig här liksom. Var är du? Jag är ju här uppe. Och du är där? Du ser hans kanal där. Du får gräva där, du ser de blocken. Ja, jag tror det. Nej, inte de. På marken. Här alltså. Här. Vadå här? På marken? Vi får gärna visa här där jag står. Här? Ska jag hugga här? Nej. Men Carl, kolla på hans skärm. Det är mycket enklare. Alltså, ni kan ju kolla på min skärm också när jag pekar. Jag vet inte hur du pekar nu. Där. Och ja, just det. Där. Det här blocket med. Ja, och de. Så. Nu sätter vi en fackla här så kommer det här vattnet rinna. Jag har jättestort kola. Och så väntar vi får det, sen kan vi stänga in det. Den kanske inte ska vara så här. Det var nice när jag har smälta vatten. Oj, där kom något. Då har vi vatten. Det är bra. Jag bygger då något ställe som vi kan ha som kanal. Får vi bygga på de här igen? Och
var gött med detta tankspråket. Det ser ut som att vatten faktiskt rinner fort till skillnad från vanligt. Ja. Det där ser inte ut som en bra kanal också. Men jag tänker att vi kanske kan minska den också där uppe så de bara ringer med extra. Men nu kan vi göra så här gör vi. Nu har jag isolerat den så den kan bli en kanal. Ja, du tänker så. Ja, men... Vill du verkligen ha den rinnandes precis vid crafting stationen? Okej, okay, vi tar den här vägen istället. Okej, okay, sure. Det spelar inte jättestor roll egentligen. Men jag tänker liksom att man har en farm här och då. Ja, alltså vi kan ju, om vi vill kan vi bara flytta träfarmen och ha. Jag tänkte annars att, ja men det kan vi lika gärna göra, så som du säger. Kan någon nerdpola upp och så här, gör så att det bara rinner en streck, för det här blir så himla mycket vatten. Okej, jag kan fixa det. Du vet hur man gör. Yes. Fast det kommer vara lite klurigt. Jag kommer behöva en bucket eller väldigt mycket fritid. Nej, men kan du inte bara... om du sätter ett block där och sen ett block... Ja, nej, men kolla vad det blir då. Ja, då blir det så. Jag kan fixa det. Jag tror nog att du sätter ett block där. Vart är Josef? Du får aldrig falla under marken och dö. Ja, men då gör vi så här. Jag gör så här. Slash. Ja, men jag fixar det nu, tror jag. Kan jag? Slash. Så. Ja, men jag kan ju. Ja, men han är ja, men jag bryr mig inte om vad han är. Jag ska ändå fixa det. Sätt world spawn. Så. Nu kommer vi spawna här. Vi får se upp. Ja, men hur ska vi göra? Ska jag göra så här bara? Jag pratade med dig. Jag pratade med Josef som var inne i ett hål. Jaha. Nu kommer en zombie. Dörren då? Jag trodde Carl var zombie. Jag bara... Nu gick jag upp i level 1. Ja, jag gick i level 5. Nice. Nej, wow. Titta en till zombie här. Nä. Var kommer de ifrån? Karls gård. Ja, ett liv. Det är åt andra hållet då. Vad fan, vi tål är fan sämst. Fan, jag måste äta. Jag kanske också för att alla torches och sådana, det var översvämningar. Ja. Jag behöver mat. Har vi ingen mat? Du kan få en rotten flesh. Jag vet inte upp det. Det kommer inte hjälpa. Jag har ett äpple då. Ja, det behöver jag. Du har ett liv. Men han måste äta för att få fullt ändå, annars kan jag inte. Nej. Ät bara om du kan få fullt. Ja, det kan jag. Jag behöver bara två till. Ja, men då ät inte då, liksom. Eller va? Liksom, ät bara om du kan få fullt. Ja, jag har... det kan jag. Jag behöver bara få två till. Då äter du inte. Like. Right? Fast va? Om jag har... Det kan säga så att... Carl fattade fel bara, det är lugnt. Okej, nu fattar jag vad det är. Men hallå! Den här ska den vara här borta. Eller ska den inte det? Var? Bygg den hur du vill. Alltså, ja, här har vi en liten crafting ställe tänkte jag. Och sen kan vi flytta farmen härifrån och bort till där du håller på med ditt vattenplask. Vattenplask. Men var är du, Josef? Ja, jag är i grottan. Ja. Jag kommer. Ja, nu kommer. Jag hämtade mitt svärd och jag flyttade. Bakom dig David kan vi bygga en liten så här, snygg strip mine, du vet. Okej. Ja. Och så bara... Det sprack min jävla pickaxe. Har vi en mer pickaxe? Ja, jag behöver också pickaxe. Carl, vet du vad jag kom på? Vi skulle kunna göra bara för att se jävligt snyggt ut. I och med att vi har ganska mycket trä. Och, vänta, är det fyra som en trä bränner? Ja, det är bra. Nej.
4 charcoal får vi till det här. Nej, nej, vi får...